intressant. Varsågod. Jag tänkte egentligen överraska brorsan med den här bilen idag. Så att han får köra denna lite, tagga igång. För att han är nämligen i Stockholm för ovanligheternas skull. Och ska tävla. De ska tävla här i puckelpist. Men de ringde mig från mitt transportbolag alldeles precis och sa att de har en tid om en timme med en bil som går ner till München. Så jag slipper köra denna, utan jag kan bara flyga ner och sen köra den de roliga delarna. Till skillnad från vad jag gjorde med både 911 och GT4RS:en så kände jag att fan vad skönt att slippa köra ner, utan bara frakta ner den och sen flyga ner. Så det ska göras, och sen så är detta en så speciell bil så jag känner att jag vill vara lite mer försiktig med milen. Jag kommer lägga många mil, men jag vill lägga roliga mil så man inte bara kör så här. Ja, men det är inte så kul att köra ner nu, det är bara grus och skit hela vägen. Så då tänkte jag att vi fraktar ner bilen, men då hinner inte Rasmus se denna. Men jag har en liten nödlösning på vad vi ska hitta på för någonting kul. Men först så ska jag byta ut de här mattorna. Jag ska köra hem och byta ut dem, för jag vill inte ha de här fina limiterade mattorna i bilen i tyg. Ni ser redan hur skitig den är nu när den ska ner till Alperna, utan jag ska byta till mina gummimattor. Ni som förmodligen lärt känna mig lite vid det här laget vet att jag har bråttom som vanligt. Men den här gången är det ju inte mitt fel, utan de ringde mig faktiskt och sa att är du redo att lasta bilen om en timme? Och jag ska bort till Frihamnen, det är inte jättelångt. Men jag måste packa ut massa tuleväskor från bilen, kolla så att de får plats i bilen. Och jag måste också byta till de här gummimattorna. Och en tråkig grej är att den här bilen, precis som min förra 911, är att den låter så jäkla tråkig innan den har blivit varm. Så nu låter den bra, men alla de klippen utifrån på bilen, då lät den inte så jäkla bra. Så jag får njuta av det här inne istället. Det är en otrolig lyx också att ha de här 360-kamerorna. Det är inte jag van vid. Smooth! Kolla de här grejerna. De vill man ju köra över nu när man har den här bilen, bara för att man kan. Här vi, gött, kolla. Tog vi den. Fartgrupp, you ain't got shit on me. Nej, för fan helt ny. Och ut i skitväder direkt med den. Ett stycke matta. Två stycken matta. Det är lite lyxigt också. Hade jag inte förväntat mig på en sån här bil. Jag tar det. Wow. Jag ska typ vara där nu, vilken sekund som helst. Nu var min tanke egentligen att testa och se om den här väskan går in i bilen. Men jag hinner inte det, så jag får bara ta med mig mattorna. Och dra. De här är såna piggar på undersidorna som vill inte direkt. Dra dem för mycket. Magiskt. Regplåten fäste inte när den satt här. Så jäkla trist. Det här är mycket, mycket olagligare, så jag måste byta plats på den. Så. Nu kör jag världens tjockaste jacka. Jag har ju stressat så mycket så jag är helt svettig. Helt plötsligt har man nya grejer att oroa sig för när det gäller de här transporterna. Och det är ju inte att bilen ska skrapa i under, utan det är ju nu när man kör med takbox och hög bil att den ska skrapa i ovanpå typ. Vi får se hur de placerar denna. Jag har ju sagt, det är ju 911 liksom. Men det är ju ingen vanlig 911 överhuvudtaget. Då är vi strax framme. Vi ser var det är någon som ska hämta upp den här bilen här. Det känns fan läskigt att bara lämna iväg bilen så här. Här kommer min transportbil. Tur man har en hög bil, kolla här. Jävlar vad ballet ut. Fy fan vad stress för dem. Tjena, tjena. Tjena. Hej och välkommen. Är du redo för äventyr? Jajamän. Ingen aning vad. Men spännande ska det bli. Vi ska till... Beachen! Exakt. Fan vad gött att du fick se min Dakar nu. Det var ju jävligt kul. Det var nära. Det var nära, men nära skjuter ju ingen Dakar. Så att vi ska hitta på någonting annat idag. Vi sitter i mammas Mini Cooper. Jävligt trevlig bil. Men ja, det vill bara starta så kan jag vägleda dig. Ja. Får vi se. Får vi lite... Oj, vad vibe! Lite
brother and sister time här i bilen. Det kan man säga. Little brother and big sister. Nej. Big brother and little sister. In the car. Let's go. Ja, jag tänkte vi ska värma upp lite. Du ska ju tävla nu i helgen. Så vi måste ju pumpa igång dig lite inför tävlingen. Alltså är det adrenalin eller? Det är adrenalin to the max. Det är rock roll. So much adrenaline. Okay. Vi ska höger här. Har du en aning om vart vi är på väg? Nej, men jag känner igen att den här vägen brukar leda till typ bilar. Jag känner som jag har åkt här förut. Vi ska höger till bilar. Överraska lillebrorsan med en helt ny bil. Kanske en ny Dacia. Har du köpt en bil till mig på riktigt? Ja. Här ska vi svänga in höger efter den här skylten där. Ja, höger. Vänster menar jag. Vänster nu? Ja. Fattar du var vi är nu? Nu händer det grejer. Ingen Dacia än. Du har aldrig varit här ute och sett de här bilarna IRL, så jag tänkte det kunde vara kul för dig att kika lite. Eftersom att min bil inte finns här så kan vi passa på att kolla här. Det är flippade bilar här ute. Aston. Och Lambo. McLaren. Och en del schyssta bägare bilar. Så det här blir kul va? Ja, det är bara att parkera den här vrålåket här någonstans. Jag vill inte parkera mellan de där bilarna. Nej, det känns jävligt onödigt va? Jävlar vilken lineup. Ey, det där är den nya Arturan, McLaren. Oh. Kolla på den. Helvete. Oh, den är så sjuk. Den är brutal. Det här är inte tråkigt heller, men den här är sjuk. Jävlar. Välkommen. Ja, tacka. Till mitt garage. Till ditt garage. Till framtida garage, kanske. Den här färgen är helt sinnessjuk. Så den här är riktigt cool. Det känns som en sån, antingen hatar man eller älskar man den. Mm, verkligen. Men, alltså det krävs rätt mycket för att man ska våga gå för den här färgen, men den är galen. Det är typ också bara den här bilen som skulle kunna ha den här färgen. Ja. Och att det är snyggt. Kvaliteten på den här färgen, alltså nu är inte du den nörden kanske, men för mig som kollat mycket bil, alltså den här kvaliteten. Alltså på lacken. Det är brutal. Långt fram eller? Nej, ja. Lagom. Jag glider bara lite. Nu. Klär dig bra. Gör den det? Ja, faktiskt. Jag hade lätt du, det är så fett med det lila. Alltså tänk den här på kvällen och kör igenom en sån, så kommer lampan. För då blir det typ, alltså då blir det en sån mörk lila också. Det är en sån här Jokern-bil typ. Exakt. Här är någon som kan sömma i alla fall. Det där är ett hantverk. Det kan man lugnt säga. Och det här också, kolla den här. Detta är lackat. Matt. Den här färgen. Jag ska vara ärlig säga att jag har svårt för den här färgen. Mm. Jag tycker den är jättecool på Vantagen där. F1 Edition. På den här. Den är ju brutal. Alltså kolla de här fälgarna. Typ, alltså de är ju känd på dem. De är ju helt sträva. De är ju superfräcka. Men det blir liksom... Ja. Den är jävligt häftig. Men man ska vara lite bilsamlare nästan på den här färgen. Ja, det ska man. Jag har en liten överraskning som väntar här nere. Kan vara att jag köpt en Renault Clio till dig. Oj, oj, oj. Här har vi ett stycke överraskning till dig. Ja, men det är inte sant. Varsågod. Du får den tacka. Med. Tack, kingen. Hur många timmar? Köra lite armare. Det är första gången i mitt liv jag får armare. Exakt. Min tanke var egentligen att vi skulle köra hit min bil och skulle överraska honom med det. Att du skulle få köra någonting som du aldrig kört i hela ditt liv. För då är ju typ, alltså bara och bara. Men du har ju typ bara kört mina Porsche. Ja, alltså, det är inte bara, men ja. Exakt. Ja, nu känner du det. Man sitter ganska skönt i de här. Ja. Man blir nästan lite nervös. Det är nästan lite. Det är startup ljud. Ja, den jäveln. På starshowen. Den här låter inte dåligt heller. Vi får se om man får igång den. Åh, oh, det är så jävla nice. I'm ready. Jag tror valven var stängd. Jag hade glömt.
glömt hur man... Jävlar, valven var inte öppna, va? Nej, jag sa det precis. Jag hade glömt hur man gör. Nu får jag in. Nu. Oh, nu. Nu. Tryck en liten gång på gasen bara. Nu är det skillnad. Nu är det vattnet. Ja, nu. Nu låter det som det ska. Nu så. Jävlar vad det låter. Det här är inte normalt. Fan vad snyggt den var här inne. Ja, vi kan hålla handen här. Det är lite fint. Mysigt. Tänk dig vad sneaky när man kör den. Och så bara greppa tag i benet på den andra. Om du tycker det går för långsamt kan du gå in och trycka till gaspedalen. Alltså knapparna är ju där. Ja, exakt. Men det är lite coolt. Den är ganska bred och stor så du tänker på det. Ja, just det. Det är lite läskigt. Shit! Alltså det känns som att den här bara vill dra. Rallybil! Kolla, här ser man oss i fönstret. Vi är inte fula där nu. Vi är inte fula där, nej. Wow. Oh. Och det är så nice med det här panoramataket. Hör du blinkar. Åh jävlar, allting är så rejält. Man. Alltså jag skulle säga att detta är en av världens mest underskattade bilar. För den här bilen har inte fått alls lika mycket publicitet och så som alla andra supersportsuvar liksom. Och egentligen var ju tanken idag att jag ville ju att du skulle få plocka ut och åka någon mindre sportbil. Men Det är så jäkla mycket grus och grejer ute fortfarande. Så att vi får åka ut hit igen i vår så får du checka av lite andra sjuka bilar. Du, gärna så gärna. Det här är bra uppvärmning. Det här är inte långsam, alltså. Jag känner direkt. Alltså, det här är en supersportbil alltså. På styltor. Nej, denna är helt galen. Så det ska bli kul att se din reaktion. Du får trycka lite. Du kan köra dit. Alltså... Det ligger fint alltså. Ja, det gör det. Ja, visst. Det finns ju en jäkla massa olika modes här, eller? Mm-hmm. Man kan byta. Man kan köra sport. Mm. Och sen kan man köra sport plus. Plus. Då blir det nog lite mer bakhjulsdriven och lite slippery kanske. Men bromsa lite och sen testa tryck på gasen lite lagom då. Allting blev rött här så det är bara, det är fast mode. Ja, det är fast mode där. Are you ready? I'm ready can be. Den har ett jävla skönt. Det gjorde den liksom. Lite lagom var inte det där. Det var ju fan helt sjukt. Fan, kameror överallt på den här vägen. Det är inte bra. Det spelar ingen roll för vi kör alltid lagligt. Vi kör alltid ifrån dem. Innan du får ta oss. Exakt. Alltså. Det är vansinne. Alltså det där är helt galet. Det är vansinne. Vi mötte precis en Tesla och Rasmus kommentar. Fan vad man inte vill sitta i en Tesla just nu. De låter ju ingenting. Lite fina roads. Oh. Välkommen. Välkommen till Puttland. Ja, vi välkomnar. Oh, wow, en gång till. Okej då. Om jag måste så. Du måste. Du passar så jävla bra i det, ditt jävla as. Jag tänkte också tipsa er om att gå in och följa Aston Martin Stockholm på Instagram. Så ni inte missar att de släpper nya bilar. Det kom precis en facelift på Vantagen som är helt galen. Ni måste gå in och kika på den. Och jag är jättetaggad på Sverigepremiären som inte är allt för långt bort heller. Och... se den bilen och sen förhoppningsvis få prova den också. För att jäklar vad Aston Martin steppat upp vet jag inte. För jag vet inte hur deras bilar var förr. Men jäklar vilken nivå de ligger på nu. Kolla från sidan. Bilen ser liksom, den ser helt galen ut där bak. Ser ni? Ja, men vi kan nog... ska vi dra? Ja, tryck en gång. Jag tänkte inte på det, men jag tror vi sitter i 707. För den här känns snabbare än Oscars. Ja. Det där är brutal. Det är en galen bil. Man önskar man satt på autobahn, eller? Skojar. Eller det kanske det vi gör just nu. Det känns otroligt märkligt att vi står här och ska åka taxi och kolla på Rasmus namn. Jättekonstigt. Det är så jäkla konstigt. Ännu här är inte mycket till snö. Att taxis... Det står att den är här, men... Den är inte här.
Där är den. Ja, men det är ju som så att de kör Europacupen här. Egentligen så kör ju inte Rasmus Europacupen, utan han är med i A-landslaget och kör världscupen. Men de har ett uppehåll nu på en månad. Och då vill arrangörerna och Svensk Pukkelqvist att de ska komma dit och visa upp sig. Så att det ska bli jättekul att se dem tävla, de som är med i A-laget. Och alla andra också förstås, det ska bli skitkul. Åh, nice. Vi blev avsläppta här, vi är på helt fel ställe. Vi är typ på toppen av Hammarbybacken. Nice, och han ville verkligen inte köra oss rätt. Vi åkte säkert mycket längre då än vad vi hade behövt göra i bilen också. För man ska bara upp via motorvägen. Så nu får vi promenera. Nice. Det är liksom 18 minuter att gå. Det stod 12 minuter på min. Ja, ah, nu ska vi gå. Whoop, whoop. Och är vi ens? Jag har aldrig varit här. Inte jag heller. Och där har vi Lucky som Vilma passar. Han diggar det i alla fall. Nu är vi på äventyr. Vi går här med. Oh, wow. Nice. Alltså, man ser ju backen i alla fall när man tittar upp där. Så det känns som att vi inte är på toppen i alla fall. Vi är bara runt hörnet typ. Jävligt skumt. Inte där. Ja, var ska jag gå då? Alltså, ni ser här, det är vad vi har att jobba med. Det här var nice. Jag stoppar ner den här, jag ska bara tappa allt. Fruktansvärd omväg detta. Hoppas fan med han gått vidare sin första, för den har vi missat. Det är så korta åk här ju. Vad är det? Men det är också så jävla sjukt hur mycket skidor det ser ut så här. Det är så konstigt. Det här visar ju inte direkt den rätta sidan för vad de som kör i världscupen kör för Pukkelbacka. Men det är jävligt coolt att de kan köra in i stan. Men det är ju extremt platt om man jämför. Här slipper vi stå i snö också. Det här är nice. Han möter ju en landslagskamrat. Tyvärr. Jaha, det kan gå hur som helst. Ja, hur som helst. Okej, okay. Jag pratar så jäkla högt här. Men nu är det Rasmus mot en annan som är med i landslaget. Så det här är ju verkligen, det var lite tråkigt att se det. Men så är det. Yeah, also one of the fastest heats of the night. Of course, Robin Olgård! Kul för han! Skönt för Rasmus rygg och slippa åka med. Marido, take the time. Rupert, take the time. Tjena! Snällt mot din rygg nu. Ja, det var skönt. Men det är sjukt skumt. Ja. Men det var inte kul att köra i spåret. Det var inte kul. Jag landade, all fart dog så bara. Ja, det kommer börja stå rakt ner. Men det pallar inte. Ja, jävligt schyssta produkter eller vad? Eller hur? Ja. Jävligt schyssta goggles också. Det är bra. Wow. Ja. Är det ketchup? Ja, det är ketchup. Det är den här backen, jag sa det innan. Det är lite tråkigt. Det är en orättvis bedömning på Pukkelpist att kolla på Pukkelpist här. Det var bara uppvisningen då. Ja. Nu kan jag dra hem och kolla på TV. Jag också. Ja, det är bra vi. Hej då.